Watch. Idag så ska jag testa Oreo Remix. Så det var den här nya kaka. New flavor, tror jag. Ny smak. Jag vet inte vad det ska smaka. Det smakar vanilj och sen något annat. Jag inte vet vad det är. Tiramisu. Det vet jag inte vad det betyder. Den ser lite musikaktig ut. Lite discoaktig ut. Men nu tycker jag vi tar och testar dem. Ska vi se om de är goda och det. Utseendet kan få en 4 i alla fall. Vi ska se om de är goda. Det är aldrig utseendet som räknas. Det är alltid smaken. Det var lite klent med det här bruna. Fyllningen vad det var. Det var lite klent. Det ser precis ut som en vanlig Oreo-kaka. Är det så att det är kaffe? Vad är det här? Nej. Jag måste söka vad det betyder. För det luktar ju kaffe, gör det ju. Nu ska jag se. Tira. Jaha, är det en sån kaka? Nu ska vi se. Nu har jag hittat bild på det här. Det skulle vara smak lite av en sån kaka. Men jag tycker det är ofta kaffe gör det. Nu kör vi. Ja, det doftar ju värre än vad det smakar. Det smakar ju gott i alla fall. Jo, men god. Ja, vad ska man säga för betyg? Men, nu var min mobil lite seg. Men jag tycker den kan få en 3,8, precis som proteinbara. 3,85 i alla fall. Det är inte speciellt. Det är inte gott och det är inte äckligt. Det går att äta i alla fall. Vi tar en till. Oj, nu var den lite trasig. Den smakar ju bättre än vad den doftar i alla fall. Och så ser det ut. Det doftar inte gott. Det doftar ju kaffe, gör det ju. Nu tar jag en till. Jag får säga ja, de smakar bättre än vad de doftar i alla fall. Det ska jag säga, det är bra. Ja, då tackar jag för den här testvideon, så säger jag ja. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Och så missar ni all nästa video. Ha det så bra. Hej då.